Vi kan hålla high ground här uppe. Men de kommer i skogen här. Han är en i knockout. Mycket bra ut. Hans kompis här också. Ja, han är inne hos honom. Svårt att skjuta mellan grenarna. Jag fick min kill. Fick du? Nej, du fick inte den andra. Nej, jag... Åh, den där personen kom in riktigt då. Mm, jäkla snabb han var. Och han med. Hur gör de? Teach me, senpai. Ja, precis. Det landar en vid dig, bara så du vet det. Jag knockar han. Nej. Men jag har inte gått för finishen. Hans kompis dödade jag. Antar jag. Att det var hans ja, kompis. Det ser, han dog. Så det gjorde jag nog. Händer saker? Nej, no skinner. Jag vet inte riktigt. Om det är det eller inte. Det kan man inte heller lita på längre än lärt mig. Nej. Jo, det är där han pushar. Det är två här. Vi kommer. Okej! Okay! Du han kastar C4. Det här är ingen no-skinner kan jag säga. Sista är jättelåg. Snyggt. Bra det! Det är några 330 uppe på det berget nu. Ja. Men de fokuserade inte på oss va, när vi sprang över? Jag hörde inte att de sköt. Nope. Nu sköt han mot. Nära, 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 klok. En knockad. Andra träffad, andra har följt. Han är jättetaggad. Knockad, han eller död. En död. Båda där. Snyggt. Vi kan hålla high ground här uppe. Men de kommer i skogen här. Han är en i knockout. Mycket bra ut. Hans kompis här också. Ja, han är inne hos honom. Svårt att skjuta mellan grenarna. Jag fick min kill. Fick du? Nej, du fick inte den andra. Nej, jag finishade din kill. Okej. Okay. Jag kommer ta ett medkit här nu för jag kommer ha flera. Det tycker jag. Bara vi passar han bakom. Inga sköldar eller? Nej, vi droppade ju minisarna där uppe någonstans. Ja, det var bara en var det. Jaha. Och det gjorde det istället för ett medkit. Jag försöker ta lite high ground här bara för jag är lite nöjd när vi står där nere. Ja. Förstår dig. Jag såg bara en ifrån Dusty. Så han kan vara solo. Det är nog inte helt omöjligt. Han är typ framför oss. Ah, är han som har byggt upp där. Eller om de är två eventuellt. De är fight med någon i alla fall. Han har en hoppar ner på boxen där. Båda hoppade ner. Pushar du eller? Mm, jag tänkte det. Jag hänger nog med där va. Har man tur så tar man ju dem off guard och lite dåligt med HP och så. Mm. Jag åker ett tag plant i tvål där. Den har man ju gjort en någon annan gång. Mm. Är det du? Jag tar ett medkit bara så du vet det. För det är bara de två kvar. Ja, vi tar deras bas. Fan. Ja, gör det. Jag kommer så fort jag är färdig här. De är inne i denna basen. Är de där? Jag har granater. Det är bara att köra. En är knockad. De har gått ut. Ja, han är bakom berget typ. Ja, det är gott.
En trap där. Men du, tjena. Dead one. Nice, mannen. Snyggt. När vi väl lyckades överleva en gång i bungen. Ja. Men du, vad hade du kills? 7. Nej, det var skitbra. 6 hade jag. Nice. Åh, så bra. Japp. Och med det tackar jag för mig. Nu är det dags att sova. Japp, det är samma sak för mig.